Här har vi tre stycken kameror som jag har testat en längre tid. Haft dem på lite fest här, lite fest där, lite fotopromenader, som extra kameror i kameraväskan och lite allt möjligt sådant. Det är Olympus XZ1, Panasonic Lumix LX5 och Samsung EX1. Alla tre är så kallade proffskompakter som har extremt ljusstarka objektiv. Exempelvis så har vi på Olympus en bländare 1,8 och när man zoomar så går den bara till 2,5. Så även med full zoom så har du ett väldigt ljusstarkt objektiv som fungerar i lite sämre ljus. Och därför tyckte jag att de här tre kamerorna var värdiga att sätta mot varandra. Först och främst ergonomin. Olympusen har helt klart sämst grepp. Den har ingenting som sticker ut här. Men den ligger hyfsat i handen ändå. Alltså det är inte ett dåligt grepp. Men den har sämst av de här tre. Bäst har Samsungen. Den har ett riktigt schysst grepp. Här har man dessutom ett rullreglage. Men den är tjock och stor som ett jag vet inte vad. Det är helt klart den största kameran, medan dessa två är ungefär samma klass. Men Samsungen tjänar då istället på att det finns väldigt mycket dedikerade fina reglage. Knapparna är ganska stora på baksidan. Och man har en vinklingsbar skärm. Som dessutom är den bästa skärmen i testet. Det är en OLED-skärm, AMOLED. Så den är kanske inte fantastisk i solljus, men den ger annars en väldigt skarp, bra bild inomhus. Olympusen har bäst när det kommer till just reglage, för den här ringen går att snurra på. Och så en liten snurr hjul här. Så alla menyalternativ ändrar man vilket menyalternativ här, och sen ställer man in själva vad man ska ställa in. Om man säger här väljer jag ISO och så ändrar jag ISO där, så är det klart. Få dedikerade knappar, men får man lite häng på det här systemet så funkar det väldigt smidigt och bra. Självklart även att du kan ändra bländare och så, som en gammal klassisk bländaring. Det här är mellanvarianten på ergonomin. Den har ett litet grepp men är fortfarande mycket mindre än Samsungen. Så LX5-man ligger riktigt bra i handen. Har en skön ratt här, men knapparna på baksidan är ingen höjdare. De är lite för små, lite för tröga. Samma sak gäller inställningshjulet här uppe. Nej, jag kan inte säga att jag tycker det är fantastiskt. Det kunde ha blivit betydligt bättre på LX5-man. Olympusen är bäst vad gäller reglage. Det är ungefär om ergonomin och så. Tar man och går in i menyerna och liknande så suger LX5-man. Det ser ut som menyer från 97. Nej, knappt det. DOS-menyer från jag vet inte när. Samsung har riktigt snygga menyer, enkla att förstå och går snabbt. Olympus är lite där mitt emellan, inte speciellt bra. Tyvärr är Samsungen aningen för seg. Den är långsam lite här och där, förutom just menyn. Dessa två kameror är likvärdiga på den punkten och riktigt schyssta. Olympusen har bäst objektiv. Samsungen tycker jag kommer efter det. Och faktiskt så har det Leica-brandade objektivet inte riktigt lika bra kvalitet som de andra. Bildkvalitet, det är ganska likvärdigt. Det är inte så mycket att tänka på faktiskt. Alltså alla tar bra bilder. Olympus-kameran är väl den som har lite bättre ISO-prestanda än de andra. Men utöver det så det är ganska likvärdigt. Mer bra grejer om Olympusen. Blixten som man poppar upp där kommer en bra bit ovanför objektivet, vilket är bra. Den går att ställa helt manuellt. Och även om man är väldigt nära någon så känner den av avståndet och drar ner blickstyrkan så att du inte får helt vita bilder. Betydligt bättre än på de andra kamerorna. Panasonicen, bäst på video. Utan tvekan. Videokvaliteten är mycket, mycket bättre än de andra. Särskilt om man jämför med Samsungen som bara filmar i VGA medan de andra är HD.
Det här är den vi har använt för att spela in de senaste bilfilmerna som vi har gjort. Carrera GTS är filmad med den här. Mercedes AMG S63. Bobby som sitter bakom kameran nu, så han nickar att S63 är rätt. Den funkar faktiskt riktigt, riktigt bra på det. Ja, men det är en liten kort genomgång vad jag tycker om den här kameran. Och för att då sammanfatta det hela lite grann, så jag skulle köpa den här vilken dag som. Den kostar 4200 spänn ungefär om man tittar på prisjakt. Lika för LX5-man. Ja. Samsungen får du för runt 3000 kronor, så den är billigare. Så har du inte riktigt pengarna så är det fortfarande ett väldigt prisvärt köp. LX5-man som har varit det bästa som går att få i den här klassen skulle nu jag sätta sist i det här. Just eftersom den är bättre och likvärdig och den är billigast. Nej, Olympus första proffskompakta är en otroligt bra skapelse. Helt klart favorit.